Välkomna allihopa till match 15. Vi har som vanligt med oss vår fantastiska och väldigt hårt arbetande programledare Hunter. Hej, tack. Och vi har ju våran domare nu för resten av säsongen här, våran huvuddomare Jussi. Eller just Assassin's Creed. Och sen har vi studiemannen Limpan som bara får mer och mer ansvar i showen. Men också mer och mer pengar för att köra den. Så att, Du kanske får en lite större chokladask i år, Limpan. Det kanske är det som är grejen. Ja. Sen så har vi ju vårt fantastiska lag Transistor som presenterade sig förra gången. Men vi har ju också ett nytt lag, Björnligan, som och Björnligan har ju förutom fantastiska små gulliga öron också en presentation de skulle vilja göra idag. Det är bara att köra igång. Frågorna. Fantastiskt. Då vet vi precis allt om er och vilka ni är. Jag ser fram emot fint studsande. Men då så. Och vi har ju ett ganska tydligt tema här ikväll. Det är väldigt mycket djur. Så därför så tänkte vi att vi börjar ju ändå en fråga om djur, kan vi tycka. Och vi undrar vilket som är Kandas nationaldjur som finns avbildat på deras 5-cent mynt. Kandas nationalsport är ju däremot är hockey. Hockey spelades historiskt på frysta sjöar. När sjöarna tinat kunde man istället simma. Vilka 4 simsätt ingår i tävlingsgrenen medley? Medley är ju även en benämning på ett musikstycke som är sammansatt av flera musikstycken. Enligt Wikipedia förekommer det ofta på julskivor och då ett så kallat julpotpurri. Julen kan man ju också fira tillsammans med kungafamiljen på SVT. Men hur många kungar har hetat Karl i Sverige? Och jag tänker att vi ändå vill börja höra lite från Björnligan. Så jag skulle vilja att ni andra att Transistor hoppar ut så länge, så plockar vi tillbaka er strax. Har du? Rosa. Okej. Alltså det här med Karl, är det liksom i det alltså som man har belägg för? Alltså som man, eller alltså så här. Vad menar du? Nej men så här, det var ju någon som bara det har säkert funnits 13 kungar som hette Erik, så du får bli vi går på faktiska mänskliga personer. Personer som vi känner till. Ja, precis. Och då tror jag, okej, i så fall så tror jag att Karl den nionde är först. Så då är det 9, 10, 11, 12. Nej, vad blir det? 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15. Du menar att Karl den åttonde inte fanns? Alltså jag har aldrig hört talas om honom i alla fall. Nej inte jag heller. Jag kommer bara ihåg att det finns en person som heter Karl den tolfte. Och då tänkte jag att det fanns 12 Karl. Men det kanske inte stämmer då. Nej men det är just det. Att jag tror att liksom Gustav Vasa... Alltså när Gustav Vasa började, då började de typ räkna på ett annat sätt. Okej. Okay. Och sen har det ju funnits så här Erik Segersäll och Jeppar innan som typ inte hade något nummer. Men jag skulle säga att det är 8. Jag litar på dig där då, för jag har inte jättebra koll. Det är det som jag tycker är logiskt, för annars är det ju 16, men då är det en massa Karl som jag inte vet. Ja, det känns lite för mycket faktiskt. Ja. Nej, men vi... Ja, vi säger 8 där. Vet du national... Jag skrev bara ner älg här, men det kanske är fel. Så det är inte ett dåligt förslag. Det som jag kom att tänka på var bäver. Och det här är 100% How I Met Your Mother kunskap. Den här 2B. Men jag vet inte om det är så. Men det är alltså, jag har ju också sett det 3 gånger, men jag vet inte hur de... Alltså... Jag kommer inte ihåg någon referens om bäver där, man. Nej, men det är det här Robin Sparkles och... De ja, just det. Just det. Och det är liksom det jag kan komma på. Som skulle... Alltså... Men det skulle ju kunna vara bäver. Men jag... Det är roligare om det är bäver, tycker jag. Ja, men vi säger bäver. Vi säger bäver. Och sen i med... Har du... Jag tror att jag vet. Jag tror att jag har koll på det. Jag har inte koll. Kör på. Men då är det bröst, rygg, fjäril och frisim. Ja, det var det jag hade gissat på. För det är typ de andra jag kan. Så att, det låter jättebra. Ja. Och jag tror att det är frisim och inte crawl, för att jag har för mig att jag har hört den här frågan i ett annat sammanhang, och då var det frisim som var rätt svar. Så jag hoppas att det är samma facit. Så. Ryggsim är inte med då? Jo, ryggsim. Så ryggsim, ryggsim, okej. Okay, bröst, ja. Rygg, fjäril, frisim. Okej, okay, ja. Även om det inte skulle vara samma facit som något annat, så skulle jag vilja säga att Jussi alltid har rätt. Vill jag bara bedöma, även om man har hört andra saker eller kan hitta det, så har Jussi alltid rätt. Ja. Okej, okay, men då... Kom ni fram till... Förlåt, vilket djur sa ni? Vi säger bäver. Okej. Okay. Och så sa ni 8 kungar. Mm. Ja. Perfekt, då flyttar jag in de andra. Ja. Om det som hette. Så, hejsan. Hej. Nu är ni tillbaka här. Har ni kommit fram till något eller något ni behöver fortsätta diskutera lite? Mm, vi har kommit fram till det på de första 2, så vi får nog få diskutera Karl lite grann till sen. Men vi tänkte gissa på att Kanadas nationaldjur är en ståtlig älg. Och att de 4 simsätten i Grönland Medley är bröstsim, ryggsim, fjäril och frisim, som också är samma som heter crawl. Det kanske är lite fult att säga 2 termer på den. Vi kan bestämma oss om ni tycker att vi måste. Vi godtar det svaret. Mm. Vad säger du? Ja, och sen så funderade vi på ifall det kan ha varit kungar som heter Karl. Men som inte börjar på Karl. Det tror jag är det vi sitter och pratar om. Mm. Vi vet ju att det finns en Karl den 16:e som vi har nu. Mm. Så det har inte funnits några Karl och Karl den 17:e. Men det är Karl den 16:e Gustav. Det räknas ju inte som Gustav den 6:e. Så vi har ju fortfarande bara för Gustav den 5:e som högsta Gustav. Men om vi frågar hur många kungar heter Gustav, så finns det en till. Så det är frågan, finns det någon som heter typ Johan den 3:e Karl eller något? Som inte vi kom på just nu. Som gör att det blir fler än 16. Och det vet vi inte. Alltså jag kan ju inte kungar överhuvudtaget. De är ju... Jag kan dem lika bra som fotboll. Det är typ samma kolumn liksom. Så 16 eller 17? Eller färre eller fler?
Färre lär det inte vara. De har nog inte tagit på några karlar. Eller alltså, jo, det har de väl i för sig också. Det, är ju, det finns ju hela den grejen att... vem var det? Var det Johan den tredje som typ hittade på att det fanns fler Johan innanför? Han följde någon sån här jätteapokryf historia som började med Noak eller någonting. Men jag vet inte. Jag vill nästan säga 16, bara för att det är den enda siffra vi har. Ja, men då kör vi på 16. Det har funnits 16 karl. Som vart kung. Ja, tack. Vad säger domaren? Mm. Det här med djuren. Kanadas nationaldjur. Det är bäver. Som då finns avbildat på deras 5-centsmynt. Sen när det kommer till simningen. De 4 simsätten som ingår i medley. Så är det fjärilsim. Ska vi se om jag kan illustrera. Visst gör man så då. Ryggsim. Bröstsim, den klassiska grodan. Och frisim, då man krålar för den är snabbast. Dumt att välja ett annat sätt. Så där har vi poäng till bägge lagen. Och då de här kungarna. Det är ju lite komplicerat det här med kungalängden och numrering på kungar. I och med att man började räkna utifrån sagokungar egentligen. Och därför fick en Erik den 14:e utan att det hade funnits 14 Erikar innan dess. Samma sak är det med Karl. Den första verkliga Karl vi känner till var Karl Sverkersson på mitten av 1100-talet. Som då var Karl den 7:e. Vilket gör att vi har totalt 10 Karlar, Karlkungar. Så inga poäng utdelade på den frågan. Vi har därför en ställning på 2 poäng till Björnligan och 1 poäng till Transistor. För jag vill säga en sak. Att det finns, alltså Gustav den 6:e finns. Han har varit kung. Måste jag bara föra till protokollet. Gustav den 6:e Adolf. Ja, ja. Så bra kollar inte jag. Jag kom bara på den 5:e. Jag visste att det fanns en V-gurra. Jag tror att det här var en fråga i alla på tv häromdagen. Ja. Men då har Björnligan tagit ledningen lite med hjälp av populärkultur när de kunde 2 beavers are better than one från How I Met Your Mother och så tog de bäver därifrån. Får se nu också om de i maskinen listar rätt som är nästa gren också kan ha lite hjälp av populärkultur kanske. För här har maskinen plockat ut 10 stycken väldigt inkomstbringande filmer inom åren. Men vi skulle vilja veta vilka 5 som ligger topp 5. Ni behöver inte ha dem i rätt ordning. Men vi behöver ha liksom vilka av de här är topp 5. Så att vi skulle vilja börja höra då ifrån Transistor istället. Så Björnligan, får ni med i frågan så kan ni hämta tillbaka er sen. Så, vilka 5 av dessa ortsnamn är riktiga? Oj, förlåt. Jag har inte ändrat, men ni förstår vad som... Jag förstår. Jag hade rätt bråttom, kan jag säga. Det finns nog fler fel. Men jag vill veta vilka som var de 5 mest inkomstbringande filmerna. Mm. Det går ju inflation i sånt här. Ja, just det. Är det justerat för inflation eller inte, kan man ju fråga sig. Det är inte justerat för inflation. Nej. För då är det ju, då har ju till exempel, alltså Disney i sina olika tappningar, väldigt mycket av det här är Disney, har ju liksom slagit rekord nästan varje år fram till pandemin typ. Topp 5. Så då tänker du? Jag tänker båda Avengers. Ja. Eller? Gud, jag kommer inte ihåg en frosk kom ut. Detta är inkomstbringande. Vilka medier då? Bio och försäljning eller allt inräknat hela liksom all merchandise och sånt också. För Frost är ju en helt annan kategori där. Men jag vet inte hur det är med själva filmen. Ja.
Jag är faktiskt osäker på exakt hur de har räknat. Jag tror att det är själva filmen det handlar om. Ja. Ja, för annars hade ju Frost, Star Wars och Harry Potter och inte liksom merchandise. Mm. Vi får svar från redaktionen här att det är själva filmen. Mm. Du är inte säker på Frost, men det kan ju mycket väl vara den ändå. Jag håller med om Avengers, helt klart. Jag har själv inte gått och sett Lejonkungen. Det säger ju ingenting. Nej, men samma här. Sagan om kungens återkomst antar jag är ringen. Ja, precis. Det alltså, är tredje, jag har inte eller... koll på de svenska titlarna överhuvudtaget. Det är precis, det är tredje filmen, Return of the King. För jag tror att både den och Harry Potter inte når upp till övriga här. Men jag... Den är Titanic en sån här luring också för att den, ja, vi vet ju att alla de här 10 är liksom på, vad är det, jag vet inte om alla är topp 10 eller om alla är topp 15 eller vad ni sa från redaktionen, men alla är högt är det ju. Men Titanic var ju sån där luring som gick i liksom många, många år typ på bio innan den slutade, liksom för att folk fortsatte gå och se den. Att det blev liksom ett fenomen på det sättet. Så att den är... Men frågan är ifall att de mängderna av människor som gick och såg versus de mängder av människor som har möjlighet att gå och se andra. Ja, precis. Precis, det finns ju fler folk i världen. Mm. Och det finns mer rikedom i världen generellt, så att det finns fler människor som har möjlighet att gå på. Ja, börjar ni komma fram till några filmer mer än att det finns... Liksom, ni svävar iväg lite nu, kan man tycka. Mm. Ja. Min lista, så får du säga om du vill ta bort någon, är Avengers, Lejonkungen, Star Wars och Avatar. Avengers, Lejonkungen, Star Wars, Avatar. Mm. Jag har strukit de andra fem. Vill du, men jag är verkligen inte övertygad om alla dem. Så vi kan byta ut någon. Jag håller med om Avatar, Avengers, Star Wars. Det är Lejonkungen mot Frost eller Frost mot Lejonkungen. Mm. Vad tror du? Du sa att Disney alltid har slagit varje år. Om den har slagit varje år, då är Lejonkungen helt klart. Mm. Ja, då kör vi på det. Ja, jag tycker att det är Lejonkungen. Tack. Fick domaren med alla svar? Mm. Bra, då tar vi och plockar över de andra. Så där hörni. Jag har skrivit lite. Jag vet inte om Katja har sett att jag har skrivit till henne. Men det är som sagt inte ortsnamn. Jag hade lite bråttom här. Ja. Men mest inkomstbringande, då är det filmer där det är inte alla merch runt omkring och sånt. Utan det är filmerna vi pratar om. Mm. Inte att Fast and the Furious gjorde att man sålde fler bilar som Limpan hade som förslag här. Ja. Mm. Nej, men det då har vi sagt lite. Ja. Avatar, Sagan om konungens återkomst, Titanic, Star Wars och Endgame. Fick du med allting, Thomas? En sekund bara. Mm. Ja, tack så mycket. Så där. Hur tycker du att de har skött sig på den här delen, Jesse? Ja, men jag tycker de har varit duktiga. Jag kan ju avslöja att alla listorna är, alla filmerna finns på topp 24. Så det är en ganska stor spridning ändå. Men det är ju onekligen stora filmer. Om vi börjar listan uppifrån, i alla fall som jag har den i facitet, så Titanic. Från 97, en otroligt stor film. Den ligger på plats 3. Så det är helt klart i topp 5. Harry Potter och dödsrelikerna del 2 ligger på plats 13. Så precis utanför topp 10. Star Wars The Force Awakens ligger på plats 4.
Den tog ni ju båda. Fast and Furious 7. Den sålde bättre än Harry Potter. Den låg på plats 9. Sen har vi Frost. Som du pratade om. Hade merchandise och övriga grejer räknats, hade den kanske stormat förbi alla andra. Men bara för filmen så är det plats 16 på Frost. Avatar. Den solklara ettan. Den mest inkomstbringande filmen. Och det här är ju inte justerat för inflation, utan det här är bara rena siffror. Så. På pengarna på pappret. Sagan om konungens återkomst. Den ligger på plats 24. Det var den filmen längst ner på listan som vi valde ut. Lejonkungen från 2019. Alltså inte original Lejonkungen, utan live action varianten. Den animerade. Inte alls live action. Animerade data. Bra, bra, bra. Plats 7 var den på. Sen då Avengers Infinity War. Plats 5. Och Avengers Endgame plats 2. Så, båda lagen kammade hem 4 poäng vardera där. Riktigt, riktigt snyggt jobbat hörni. Jag hängde inte med, men jag tar emot poängen. Ja, ni hade bara ett fel varje grupp. Det var jättesnyggt jobbat. Nu får vi se, nu kommer det också en liten gissning med nummer här. Och här skulle vi vilja säga att närmast vinner. För vi undrar, på vilken plats i den brittiska tronföljden ligger Sveriges konung? Så hur många människor skulle behöva dö innan våran kung fick ta över brittiska kungahuset istället? Denna fråga är i högst grad aktuell, då drottning Elisabeth är 95 år gammal. Hennes make, prins Philip, född prins av Grekland och Danmark. Gossenamn var Mountbatten. Mount, nästan som i berg. Vilken är världens största bergskedja? Regulators, mount up, uppmanades karaktärerna i den klassiska westernfilmen Young Guns, som handlade om Billy the Kid. Billy Zane heter skådespelaren som bland annat spelade Fantomen i filmatiseringen från 1996. Men vad heter Fantomens häst, undrar vi. Då skulle vi vilja höra lite grann från Björnligan, tack. Alltså jag har hört flera gånger vilken plats, men jag kommer aldrig ihåg nummer, så just nu så är jag helt på den. Jag vet inte. Det enda jag vet är att han är kusin med Danmarks drottning. Ja. Det är också kul. Men det måste ju vara en bit alltså. Ja men alltså så här, det finns ju inte så många monarkier kvar. Nej. Om man säger så. Men hur långt ifrån är de släkt liksom? Kan det vara... Jo, men vänta. Så här. Jag tror att kanske kungens farmor kanske var syskon med någons mamma. Ska vi se? Men det kan ju dra till med typ plats 23? Eller är det för lite? Är det för mycket? Ja, men jag tror det är bra. 24? Alltså det är ju... Det är Charles, och sen så är det väl William och Harry, så är det väl alla deras barn först. Och sen kanske hon har någon sorts... Ja, jag vet. Jag vet inte. Ska vi säga 23? Eller har du någon... Nej, ja, det blir jättebra. Ja, det känns som att... Men barn och barnbarn får gå före våran kung i alla fall. Det är säkert. Snyggt. Och kanske också. Okej, världens största bergskedja. Det är nog inte Alperna i alla fall. Nej. Alltså jag blir så här, Uralbergen, eller? Ja, jag tänker också det, men vart ligger det? Det är ju Ryssland. Det är Ryssland, okej. Uralbergen är väl typ gränsen mellan
Ryssland, alltså i Ryssland mellan Europa och Asien. Men är, ja, alltså största får man fråga, alltså är det liksom största till ytan eller största till massan? Nej, men det är liksom störst område, antar jag att det är. Mm. Ja, det kan Himalaya vara. Är väl högt. Himalaya. Precis, vi pratar inte om höjd. Nej, för då skulle det vara Himalaya. Utan om... Men jag tror att Himalaya är ganska så litet. Men jag skulle kunna tro att det var Uralbergen eller typ Anderna. För att jag tänker att Uralbergen går så här längs med typ så här, rakt genom Ryssland. Men vänta, Anderna? Vänta, vad heter den bergkällan nere i Sydamerika? Är det Anderna? Det är Anderna. Den går ju liksom från typ alltså Colombia ner till Chile ganska långt ner. Så den är ju så sett väldigt avlång. Frågan är hur bred den är. Och om... Ja. Alltså ja, det enda jag tror är att det inte är Himalaya. Men alltså Uralbergen kändes bra när jag tänkte det, men Anderna känns också bra. Men så jag vet inte. Ska vi ta Fantomens häst emellan och så kommer vi tillbaka. Ja. Inte det Hero? Ja, det är ingen någon klocka. Jag är lite för ung för Fantomen, men det låter jättebra. Okay. Ja, men jag tror att hästen heter Hero och att hunden... Ja. Ja. Okej, okay. Uralbergen eller Anderna? Uralberg, är det... Vart går det typ ner till Afghanistan? Kazakstan där typ, eller? Ja, men typ ner till. Jag kan ju bara säga för det är den längsta bergskedjan också. Bara så ni vet. Okay, men om det är oklart vad som menas med största så är det också den okay. längsta. Alltså den känns jag tycker att den känns jättelång, men jag vet ingenting om Anderna egentligen. Så. Alltså Anderna går ju liksom nästan genom hela Sydamerika. Frågan är hur... Just men Sydamerika. Bestäm. Ja, men vi säger Anderna då. Okej. Okay. Ja. Tack så mycket. Så länge jag in de andra. Välkommen tillbaka. Hallå. Vi vill också, bara för att lite sådär, det var en diskussion kring vad som är störst. Så vi har också lagt till att det även är den längsta bergskedjan. Lite så att ni har något mer att gå på. Nej, utbredning, inte på höjden utan i sidled så att säga. Ja, det är precis. Och inte den högsta. Längsta. Men det behöver inte vara den högsta. Mm. Okej. Okay. Ja, bra, då slipper vi fundera på om det är något som typ börjar på havsbotten och går upp till havsytan och är jättehögt för att det är jättedjupt där. Typ. Jag har hört om något sånt. Jag börjar med att säga ändå att jag har en gång i tiden pluggat på teknikfysiksektionen på Chalmers där skyddshelgonet för sektionen är Fantomen. Så jag skrev en tenta på Fantomen under nollningen. Jag vet att hans häst heter Hero. Eller Hero på svenska. Och sen så tänkte jag att det var 14, men det tyckte transistor var lite för lite så vi valde 28 istället. På kungens plats. På tronföljden, ja. Ja. Snyggt, det är närmast då som gäller. Men ja. Tänkte på kedja. Jag tänkte Anderna eller typ Uralbergen. Åh, oh, gud. Jag gillar Uranus, så Uralbergen. Vi kör på vad heter det, fonetiskt liknande saker som vi gillar, absolut. Uralbergen, han ligger i Eurasien, eller vad det heter. Panda, vad heter det, Katbjörn skrattar som om hon vet att vi går rakt i fällan. Vi kör så. Jag skrattar åt anus, det är det. Tycker det är kul. Sätt. Ja, då ska vi se. Kungens plats i tronföljden, den brittiska tronföljden, det är ju spännande. Vi fick svaren 23 och 28.
så inte så mycket emellan. Där skulle jag vilja säga att om man då tar transistors svar och gångrar det med 10 och så lägger man till 3, då får man svaret 283. 283 plats ligger han på. Det är ju så med det går ju liksom äldsta sonen och så dens barn och sen nästa och dens barn och sen går det liksom upp och ner och det är ju krångligt där. Så det är 282 personer då som behöver dö innan. Just jag lägger upp en ritning på det här sen eller? Ja, det känns som att du har koll på det här. Jo, men jag kan försöka på det. Absolut. Ja. Så där blir det ett poäng till transistor. Då ni var väldigt långt ifrån men ändå närmare. Sen världens största bergskedja. Båda lagen var ju inne på Uralbergen. Men rätt svar är Anderna. Yes! Sydamerika, som är 7000 kilometer lång. Och nästan 7000 meter hög också. Jag kan lägga till att Uralbergen är 2500 meter lång. Så det är en ganska stor skillnad där ändå. Så det var ju en del. Men det kan ju vara så att saker som är närmare än kan ju se större ut än saker som är längre bort. Det kan ju också ha med perspektiv att göra att vi ändå är närmare Uralbergen. Jag tänkte faktiskt på det på så här kart. Precis, kartfriktionen. Ja. Den ligger så nära Sydpolen så tror man att det är därför den ser så stor ut. Men den är så stor. Mm. Exakt. Sydamerika alltså. Sen Fantomens häst. Jag har starka minnen av Fantomen när jag var liten. Så på 1,5 liters paketen normeriers mellanmjölk så hade man en stor bild på Fantomen. Inte på hans häst dock som hette Hero, mycket riktigt. Så vi har en ställning på 8 poäng till Björnligan och 7 till Transistor. Det här lite har vi aldrig legat under med. Nej. Spännande, men vet du, nu har ni ju ändå chansen att kunna lägga under lite mer om du skulle vilja. För nu har ju alla chansen då att gå back när vi har kommit till idiotfrågan. Ja, just det. Är det värsta? Det värsta säger många, bland det roligaste säger tiger. Så att det är lite olika där. Men vi har 2 idiotfrågor till er idag. Och som vanligt så är det -2 poäng om ni skulle svara fel. Men det är egentligen 50-50 på båda frågorna i alla fall. Så det kan vara lite skönt. För vi undrar för det första om det heter triologi eller trilogi. Och vi undrar också, vi vet ju alla att det finns ett Västerbotten. Men finns det ett Österbotten? Undrar vi. Och här skulle vi då vilja börja höra från Transistor, tack. Så, har ni någon koll på de här frågorna? Så jag är supersäker i huvudet. Men helt plötsligt när jag börjar läsa det så känner jag mig jävla osäker. Vilken av dem? Trilogi. Trilogi, utan O i mitten. Eller, ja, precis. Österbotten, det kan jag inte. Här är jag idioten. Definitivt. Alltså, det finns Västerbottensås. Betyder det att det finns ett Västerbotten? Jag visste inte ens om att det existerar ett Västerbotten. Det finns ett Västerbotten och det är ju en del. Det är ju på land. Liksom. Nu är jag så ännu dumma att jag inte ens vet om det är ett landskap eller ett län, en region eller vad det är. Men så frågan om Västerbotten. Är frågan om det finns någonting alls som heter så eller om det finns ett samma sak som Västerbotten är som heter så? Eller om det finns samma som Västerbotten heter. Vi undrar om det finns en plats eller vad man ska säga eller ett område som heter Österbotten. Jag tror att det inte gör det. För det finns Västerbotten och det finns Norrbotten. Och så heter det ju Bottenviken.
Och liksom, så det är havet där omkring. Alltså... Men jag kommer inte ihåg att jag någonsin har hört om Västerbotten. Ja, alltså... Jag är ju idioten på den här frågan uppenbarligen. Alla andra skrattar när jag pratar om det här. Så, vet du vad, jag tycker vi litar på dig. Jag ber om ursäkt, det var lite kul att... Jag tror att eventuellt du har lite Umeåbor som är lite, lite upprörda över att det inte skulle finnas ett Västerbotten. Men det är fantastiskt. Det är bra underhållning. Och det måste ju komma någonstans ifrån. Föreställer mig en detektivbyrå där man sitter och liksom med en ost och så här. Finns det ett Västerbotten? Var kommer det här ifrån? Jag tror att det inte finns något Västerbotten. Det finns månost. Det finns fan ingen ost på månen. Det är ingen som gör ost på månen heller. Så varför skulle man kalla någonting för månost? Det makar inte sens. Nej. Okej. Okay. Hörrni, finns det ett Österbotten? Nej. Nej. Nej, okej, okay, bra. Då släpper vi in de andra. Det finns ju ingen Österbottensost. Okej, okay, bra. Så där, hörrni. Nu har ni kommit fram till några svar här. Ja, det heter trilogi. Det ska inte vara något ord där. Och det finns ett Österbotten. Det ligger i Finland. Men det finns. Finland finns på riktigt. Vad tror laget om att det finns ett Västerbotten? Känner ni att det finns? Det är mer tveksam till. Mm. Ah, mm. Ah, det var inte en fråga. Det var bara en generell undran. Så. Mm. Ja. Ja. För det kan vara så att Umeå är lite upprörda på transistor som kan ha varit lite ifrågasättande till om det fanns ett Västerbotten. Men det är fantastiskt. Men Jussi, vad säger vi om det här? Trilogi eller trilogi. Trilogi, ett O totalt, inte två O'n. Sen som född och uppvuxen i Västerbotten som både är ett län eller en region och ett landskap. Så har jag ju känt mig väldigt kränkt här. Det heter ju Västerbotten eftersom det ligger väster om Bottenviken. Sen öster om Bottenviken finns det ett land som heter Finland med ett landskap som heter Österbotten. Som då ligger rakt österut från mig just nu. Så det finns på riktigt, men inte i Sverige. Jag vill också hävda att månen finns på riktigt, även om månosten kanske inte tillverkas där, så tycker jag ändå att vi ska vara tydliga med att redaktionen hävdar att månen existerar. Vi har nu en ställning på 8 poäng till Björnligan och 5 till Transistor. Snyggt, men för att kanske lätta upp lite i Transistor så kan jag säga att den här frågan om trilogi och trilogi kom till av att någon i redaktionen, kan ha varit jag, fick reda på förra året att det hette trilogi och inte trilogi. Så att jag, för ett år sedan hade jag kanske också haft fel på en idiotfråga här. Men nu glömmer vi det och tittar på en dagens valpbild istället. Oj. En ko. Det är inte en ko. Det ser ut som en kalv. Det är en kalv. En ren kalv är det. Okej, men det är inte en valp i alla fall. Nej, vårat begrepp på valp kanske blir lite större. Men en ren valp skulle jag vilja kalla det. Från och med nu så kommer det alltid att heta renvalp. Jag jobbar på att införa det här. Mm. Som att Mowgli är en människovalp. Ja, precis. Ja. Precis så. Men nu ska vi hoppa över till Limpans specialdel här, musikfrågan. Wow, vilken grej. Hur har du tänkt idag, Limpan? Alltså idag har jag tänkt brett. Så idag kommer alla grupper eller artister börja med the. Det där lilla bestämda ordet som vi vanligtvis struntar i, men idag är det det som ska finnas med. Så vi vill ha 4 låtar från artister och grupper som har the som förled till sitt namn. Och eftersom att vi har lite nya också så kan jag ju påpeka att det är väldigt tydligt att vi har 4 låtar och vi vill veta låtnamnen. Det är en liten hint ni får om artister eller så, men det är låtnamnen och korrekta låtnamn för att ni ska få poäng. Så det här kan vara den bästa mixen jag har gjort på länge tror jag. Och den kommer nu.
Perfekt. Ja, den var nästan lite för lättlimpad, men absolut en bra mix. Ja. Men då skulle vi vilja börja höra från Björnligan, tack. Så transistorn, ni kan hoppa ut en stund. Här sitter jag med blinding lights. Ja, den har jag med. Ja, sen är det tomt. Jag hörde på slutet så hörde jag Heartbeats med The Knife också. Och sen vet jag inget mer. För den är den. Ja, den José González. Det är Heartbeats. Oj, den hörde inte jag alls. Nej, jag hörde den precis i slutet. Och sen så hörde jag inget mer. Eller jag hörde, men jag vet inte vad det var. Så då tänker jag att vi gissar någonting. The Who? The Temptations. Bob O'Reilly, kanske. Ja, jag tänkte att den skulle vara med. Ja, det var det första som kom. Ja, vi säger den. Ja, då har vi. Då säger vi Bob O'Reilly. Sen tänkte jag att det kanske var... Alltså, det kanske var The Beatles. Men jag tycker inte att jag hörde någonting som var det. Det finns ju så mycket alternativ där, liksom. Ja, vilken låt som helst. Man hade nog känt... Alltså, det här är ju verkligen bara... Hey Jude. Ska vi säga det? Så har vi sagt. Ja. Så har vi sagt. Mm. Tack så mycket. Snyggt. Då plockar vi in de andra. Oj, oj, oj. Det här går så fort. Så, vad hörde ni för någonting? Vi hoppas på att det var att någon av dem var The Knife och Heartbeat. Och jag hörde ingenting förutom ett trumkomp. Och jag har inte lyckats komma på några liksom så mycket band på The Who finns, men jag vet inte vad deras låtar heter. The Beatles föreslog för fin, så vi gissar på åtminstone Let It Be. Och sen tänker jag, om det inte kommer på något annat, så tycker jag vi ska slänga in två Beatles låtar till. Yesterday, den är fin. Rage Against the Rolling Stones, har de en låt? Jag skulle vilja säga att jag tror att Rolling Stones har gjort låtar. De har gjort minst en låt. Men vad fan? Nej, jag kan inte heller några låtar. Okej, men vad var det? Yesterday, Let It Be och Yellow Submarine? Back in the USSR. Nu har någon som har spelat lite mer rockigt komp. Vad var första låten ni sa? Heartbeat. Knife och Heartbeat. Hoppas jag den heter. Ja, då tackar vi för det. Så, men har vi lite något musikfacit, Limpa? Ja, vi hörde alltså The Killers med When You Were Young, The Cranberries med Zombie, The Weeknd, Blinding Lights och The Knife Heartbeats. Så, vi har nu en ställning på 10 poäng till Björnligan och 6 till Transistor. Snyggt, hörni. Och då går vi vidare till, det är mycket siffror här idag. Och nu är jag ute efter ett år. Vi undrar, vilket år började Greta skolstrejka för klimatet? Och om inte världens ledare tar till sig av Gretas och klimatrörelsens budskap, går vi allt snabbare mot att leva i en ren dystopi.
Någon mer som lever i en dystopi är ju Winston Smith i romanen 1984. Men vem skrev den dystopiska romanen 1984? Minnesregler kan ju vara bra för att komma ihåg saker. En sån är att kasta om de sista siffrorna 1984 för att få året då boken skrevs, 1948. Något som man skulle behöva ha en bra minnesregel för är ju en namn på alla de, är de olika namn som alla svenska partier har haft. Men ni kanske inte behöver någon minnesregel för att veta vad Centerpartiet hette mellan 1913 och 1943. Vilka vill vi höra ifrån nu, Jose? Transistor vill vi höra ifrån. Mm, perfekt. Alltså, vi sett han George Orwell eller någonting sånt. Det har jag, det håller med om. George Orwell. Det ligger till skott, bara för att det känns inte som att det bara var... Nej. Alltså, var då? Som mellannamn? Han är känd som George Orwell, det är jag ganska säker på. Ja, yeah, okej, men Scott kanske bara är jag som har laddat ner ljudböcker och sett hans konstiga namn, eventuellt. Ja, okej. Men det betyder inte att det är han som har det namnet. Jag vet inte varför jag vill få lägga in Scott. Ignorera Scott. Centerpartiet har ju någon gång hetat någonting med bonde. Om det är bondeförbundet eller bondepartiet. Jag tror bondeförbundet. Men jag kan inte perioderna. Så jag vet inte om de hette något annat först. Och sen hette bondeförbundet från 40-talet framåt. Och sen bytte. Eller om det var för en del något annat också. Typ att de hette samlingspartiet, bondeförbundet. Eller vad det nu kan vara. Liksom. Jag kan inte det här bra. Men något med bonde. Så det är det jag har som gissning. Ja, det är... Kan du det här? Nej, det kan inte. Jag kan inte politik överhuvudtaget. Om vi typ så här pratar, I don't know, nördiga tv-spel. Mm. Fine. Ja, precis. Vi borde ha fler frågor för det vi kan. Men bara när motståndlaget inte kan det. Jag stavningsfrågor mot ett lag som inte kan stava. Bondeförbundet tycker jag vi säger i så fall. Och så Greta då. 2017. Hur gammal är hon nu? Hon började när hon var 16. Det skulle hon vara typ 20 nu. Hon var 16? Ja. Okej. Okay. Var inte det? Jag bara fick för mig att hon var ännu yngre. Men det var att hon ser så liten ut. Men det är för att jag har blivit så gammal. Jag försöker bara komma ihåg liksom hur länge hon har varit igång när pandemin väl slog till. För det var ju det, liksom... Men det låter rimligt med 2017. Mm. Kan det vara så att jag bara sa att jag säger 16, för det kanske är 2016 egentligen? Vänta, hur nära behöver jag veta vilket år står det? Men det, alltså, jag tror man ska gissa lite tidigare än man tror, för att det är också en grej när hon började skolsträcka och sen blev jättekänd för det också. Det är ju, nu vet jag inte exakt hur det gick till där, men jag föreställer mig att hon inte blev världskänd för det direkt, utan det var något hon höll på ett tag. Men det kanske var bara en termin liksom. Och vänta, är det när Greta började skolsträcka och det uppmärksammades, eller är det när hon började? Hon började skolsträcka, tänker jag. Jo, men... Men det är ju... alltså, för det menar... alltså även om det var 3 år innan det uppmärksammades, så är det som räknas i så fall. Okej. Okay. Vi vill gärna få ett svar snart. Jag är helt okej med 2016. Om du tror det. Jag kan tänka mig ännu tidigare också, men eftersom du trodde 2017 så tror jag 16 är bra. Bra gissning. Ja, tack så mycket.
Så där, men då flyttar jag över de andra om du har alla svar, Jussi. Ja. Så där, har ni några svar till oss här? Nu har vi pratat om hur gammal Greta Thunberg är. Det är ni inte ensam om. Nej. Nej. Men vi har ändå landat i, tror att det är 20. Skulle kunna vara 2019, men vi säger 2018. Mm. Ändå. Och sen så visste Panda vem som... Ja, jag kan Orwell, så att jag svarar det. George Orwell har skrivit den boken. Ja. Och sen, vad var det mer? Jag Centerpartiet. Jag vill tro att det är Bondeförbundet. Ja. Men det är bara ett namn som kommer. Ja, tack så mycket. Då, Greta. Hon är född den 3 januari 2003. Och hon började skolstrejka i augusti 2018. Sen, vår författare som skrev 1984-1948. Han är känd som George Orwell. Han heter egentligen Eric Arthur Blair. Men vi godtar självklart George Orwell också. Så, men det har min norske filosofilärare tjatat på mig om. Eller på oss alla om. Att Eric Arthur Blair och George Orwell refererat till den samma person. Centerpartiet då? Jo, de har haft några olika namn. Det vi var ute efter var självklart Bondeförbundet. Efter det heter de Landsbygdspartiet, Bondeförbundet, till 57 och 57 till 58, en kort tid där Centerpartiet, Bondeförbundet och sen från 58 Centerpartiet. Så, vi har en ställning på 13 poäng till Björnligan och 8 till Transistor. Snyggt, så nu kommer vi vidare till en... till redaktionsgren, men då är det så att vi ser ju hellre fortsatt Nisse i den här bilden ändå. Det känns ju lite bekvämare tycker vi. Så den heter ju fortfarande Satsa på Nisse, men det kommer ju då vara Jussi som får utföra det här. Men vi kände att Nisse patterade bättre in på bilden. Så att Jussi kommer behöva stänga av ljudet eller något liten. Så om du bara stänger av ljudet så du inte hör oss, så kan vi vinka lite till dig när du får komma tillbaka. Yes. Så, då är det så att ni ska satsa poäng på om ni tror att Jussi klarar av saker eller inte. Och det första vi vill att hon ska klara av, eller testa om hon klarar av, är att om hon på 60 sekunder kan komma på 5 olika ord med ordet in i sig. Så hon har 60 sekunder och det är 5 ord med ordet in i sig. Klarar Jussi det eller inte? Ni får satsa mellan 1-3 poäng. Och vi skulle också vilja se om det är så att Jussi på 60 sekunder, hon kommer få en lista med saker här. Hon ska hämta en penna, ett grytunderlägg, ett linne, toalettpapper, smör, alkohol och en kattleksak. Ska hon hämta på 60 sekunder. Och vi undrar, hinner hon springa runt i sin lägenhet och hämta allt det här på 60 sekunder? Hon kommer få skriva ner dem på en lista först som hon får ha med sig och springa runt med. Ja. Vi undrar då om ni ska satsa poäng på klarar hon och klarar hon inte. Och jag skulle ju då vilja börja höra från fan, vilka svarade först nyss? Bort med här i facit. Vi vill höra från Björnligan först, tack. Okej. Jag känner att jag tror på Jussi. Ja, men jag tror hon klarar båda med. Jag tror hon klarar båda, men frågan är hur mycket poäng vi ska gambla. Vi kunde gambla max 3 poäng, va? Ja. Per grej, eller? Ja. Mm. Precis. Så det är antingen typ att fega och sätta en poäng på varje
eller sätta 2 poäng på något. Jag vill inte sätta 3 poäng på något. Nej, okej. Okay. Men alltså de sakerna hon ska hämta, det alltså man vet ju vart man har de grejerna. Ja. Och 60 sekunder är ju ganska lång tid om man inte bor i ett skitstort hus liksom. Ja. Nej, men ska vi sätta 2 poäng på det då? Ja, jag tycker det. Alltså 1 poäng på ordet. Sen får ni hoppas på att hon inte typ behöver springa till grannen också för de här grejerna och sånt. Men det är... Alltså att hon har toapapper hemma. Ja, och katt och... Ja. Mm. Okej, men vi sätter 1 poäng på att hon klarar orden och 2 poäng på att hon klarar hämta grejerna. Mm. Ska vi se, jag bara hälsar till redaktionen. Kan ni lägga in satsningarna, är ni snälla? För jag kan inte ha 500 fönster öppet samtidigt. Så redaktionen lägger gärna in. Vill ni upprepa bara? Ni tror att hon klarar det och ni satsade vilka poäng? 1 poäng på att hon klarar orden och 2 poäng på att hon klarar att hämta alla grejer. Ja. Bra. Då så. Då flyttar vi över de andra. Där, de som hade. Jag trodde det var så. Så. Vad tror ni? Tror ni att hon fixar det här? Och i såna fall, hur mycket poäng satsar ni? Och det är ju 3 poäng per gren liksom. Så ni kan sätta in till 3. Det är 2 grenar. Bara precis. Den första grenen, att vi har fortfarande inte hört, vi har räknat upp ord, tror vi säkert att de klarar. Där tänker vi satsa 3 poäng. Eller förlåt, nu kanske vi inte har helt tankat ihop oss, men det tycker jag. Kan vi satsa 8 så satsar vi 8. Nej, 3 var mest. Och andra grenen tror jag att de klarar. Jag kommer fram till det, är 6 saker, det är 10 sekunder per sak. Och jag var tveksam. Men man måste satsa 1 eller upp till 3. Vi kan satsa på att hon inte klarar det. Så om vi är säkra på att hon inte klarar det kan vi satsa 1-3 poäng på det. Det visste jag inte. Det fattade jag inte. Så vi väljer om vi tror hon klarar det eller inte. Och satsar på att vi har rätt. Kan du satsa på ena sidan, satsa på andra sidan? 1-1. Det är samma poäng vi har. Jag vet, men det blir 0. Istället för att förlora någonting. Men vi ligger under, ni måste satsa mellan 1-3 poäng och ni måste komma överens. Ja. Tror du att hon klarar det? Skulle du klara det? Jag skulle inte klara det om jag försökte. Jag kan hitta 4 av de sakerna snabbt. Och sen så måste jag liksom springa och jag har 2 våningar. 60 sekunder är fan inte mycket tid. Okay. Men å andra sidan, jag hinner göra en kaffe, men det tar 5 minuter, okej? Okay? Att göra kaffe. Okej, nu skulle jag behöva att ni kommer överens här. Vad sa du? Jag sa bara förlåt. För att vi inte är... Ah. För att vi är så villiga hela tiden. Jag har entertainment, så jag tror att vi skulle... Okej. Men, ni har bra entertainment, men vi behöver också ha ett svar. Ja. Vet du vad? Jag litar på dig. Ja. Du är... Jag tror på... Och jag litar på... Och jag litar på UC. Och jag tycker vi ligger under så att vi måste satsa. Så jag tycker vi satsar 3 poäng på att UC klarar och hitta de 6 sakerna. Okej. Okay. Så 3 poäng på det. Vad satsar ni på den första, sa ni? 3 poäng på att hon klarar det. Så 3 och 3. Japp. Yep. Ja, perfekt. Hallå, hallå. Nu är jag tillbaka. Hej Jose, är du redo med det där, vad sa vi, kallpressad rapsolja och en lång pinne? Ja, jag har ett kvastskaft. Ja, ett kvastskaft, det funkar absolut. Mm. Men innan där så kan du få ta en lite lättare här. Nu kommer du få sitta still på din plats. Okej. Okay. Och det handlar om ord här. Du kommer ha 60 sekunder på dig. Och då ska du komma på 5 ord. Som innehåller ett speciellt ord som jag säger. Okej. Okay. Så 5 ord. Mm. På 60 sekunder. Är du med? Ja. 5 ord som innehåller ordet in. Ingång. Insats. Inspark. Intressant. Ingenjör.
Det tog dig 12 sekunder, Jose. Och det var snyggt, men här trodde laget på dig, sa du. Båda lagen trodde på dig. Tack. Ska vi se lite här. Ja. Men vi har ett lag som har satsat. Vi har Benligen som satsat 1 poäng. Och så har vi Transistor som har satsat 3 poäng på att du skulle klara det. Ja. Men då kommer vi till nästa del. Mm. Då vet du vad du har varit med här och utsatt Nisse för. Och jag skulle behöva, har du kunna och pappa, Jussi? Det glömde jag påna dig om här. En sekund så är jag... Yes. Ja, och det är så här att du kommer ha 60 sekunder på dig att hitta 7 föremål, de här 7 föremålen jag säger, i din lägenhet och ta tillbaka dem och visa upp dem för oss. Okej, okay, så jag får skriva ner dem. Ja. Ja, det annars blir det svårt att komma ihåg dem. Vi vill ha en penna. Det känns ju ganska lätt hittat just nu. Mm. Ja, ett grytunderägg. Ett linne. Toalettpapper. Smör. Yeah. Alkohol. Och en kattleksak. Mm. Yeah. Har du skrivit ner alla? Yes, det har jag. Då har du 60 sekunder på dig från och med nu. Ja! Okej. Där. Okay. Jag önskar ju att någon kunde ha följt med just i min kamera nu. Där. Du har 4 sekunder kvar. Ja, det är inga problem. 20. 14 sekunder kvar, är du klar? Ja, jag är klar. Ja, då skulle jag vilja se. Vart har du en penna? Penna? Snyggt. Grytunderlägg. Här, tovatt. Ja, linne. Här. Vi ser lite vad just gör hemma också. Toalettpapper. Jajamän. Ja, smör. Jajamän. Ja, alkohol. Gin. Ja, det är ljus. Och kattleksak. Yes. Katter kan ju leka med lite vad som helst egentligen. Jag satt mig på det nu. Det är som att man var flygande här längs igenom. Här. Precis, jag kastade det iväg. Jättesnyggt. Och här igen så hade Transistor satsat hårt. Alltså, de hade satsat 3 poäng på att du skulle klara det. De trodde väldigt mycket på dig. Och även Björnligan trodde på dig. De satsade 2 poäng. Det verkar lite som att de tror lite mer på dig än Nisse här generellt. Om man tänker på hur det har gått tidigare. Mm. Björnligan, mer säkert på att skulle klara att hitta alla sakerna än att komma på 5 ord. Tydligen. Man kan få hjärnsläpp när man ska tänka. För all del. Absolut. Jag kan säga att jag och Kaos tänkte igenom det här innan och det gick inte på 14 sekunder för oss att komma på orden med in, kan jag säga. Så det var imponerande. Vi skulle ladda upp nu. Och tänkt så. Jag fick puls nu. Mm, det är förståeligt. Men nu kan ju du slappna av lite grann för nu är du klar där. Och du kan säga att Björnligan ligger på 16 poäng och Transistor på 14. När vi går över till enkäten. Och den här gången så har vi en, kanske inte lika omdebatterad fråga, men en väldigt, väldigt omdebatterad fråga här. Den första frågan är, vem från servern skulle du helst vilja spendera 2 månader i en stuga i skogen med? Och den andra frågan som jag vet att folk har bråkat lite om på servern. Så vi valde att inte ta den här frågan när Erik tävlade. Och det är, vilka såser bör serveras när man beställer kebab?
Och om ni ger mig 2 sekunder här så ska jag ge er alternativen så att ni vet vem ni ska svara på. Annars blir det svårt. Och där. Är det kebabsås, röd och vit sås eller Rhode Island och vit sås? Och det är från vad servern har tyckt. Vad servern har tyckt, ja. Det är inte vad ni tycker. Och sen så vilka servern har röstat på. Vem har man röstat på? Att man helst skulle spendera 2 månader i en stuga i skogen med. Och då vill vi höra från transistor först, tack. Det här är jättefarligt. Den första är typ av liksom popularitetstävling. Ja. Nej, det är inte bara. Absolut. Det finns folk som är jättetrevliga, men är tafatta när man kommer ut till stan. Så man kan välja bort den anledningen. Så, men... Vem är det som alla säger skrattar så himla glatt som gör att man följer... För att jag har inte träffat den här personen, tror jag, som skrattar som gör att alla andra älskar deras skratt. För den personen vill man väl spendera 2 månader med. Vem är det? Det här låter vagt bekant, men jag är osäker på vem det är som du tänker på. Vänta, det är inte Rakel. Det är inte Nobis. Men är det någon annan av dem som tänker känns i samma kategori? Tänker du på Bishen? Nej, inte Bishen. Nej. Men Bishen väl ändå lite av ett eget skratt ändå, eller? Jag tänker mer på att det är någon som alla pratar om på servern hela tiden om hur fint skratten personen har och hur man bara följer med i. Vem det nu än är. Eller så är det taget från mitt eget liv och jag har bara totalt missuppfattat hela grejen. Det låter väldigt bekant, så jag tror det finns en sån person, men jag kommer nog inte komma på den. Så jag slår ett slag för att Knuckles kan en yxa. Och det betyder att vi får värme och ved. Ja. Ja, men det är ett jättestarkt förslag, tror jag. För jag tror att Nackas prickar in bra där i liksom händig och därmed. Och liksom, jag vill jättegärna ha dig med för det är praktiskt och trevlig. Så att det är kul att ha dig med hänga med dig för att det är kul. Att liksom pricka bägge. Yeah. Den är helt bra, Nackas. Vilka såser? Vi är inte jättemånga stockholmare, så det lär ju inte vara röd och vit sås i alla fall. Är det en stockholmsgrej? Det är det verkligen. Okej. Okay. Är det inte en stockholmsgrej? Du bor ju också här. Jag bor i Göteborg. Jaha, never mind. Kom ihåg alternativen. Kebabsås, röd och vit sås och Red Island och vit sås. Jag minns när jag fick den frågan att jag blev helt ställd för att jag liksom... Jag visste inte vad någon av de här förslagen liksom representerade. Jag har ingen stark åsikt om sås själv. Men om det är en Stockholmsgrej så förstår jag lite mer varför man ställer frågan alls. Jag visar på kebabsås, men det är bara en gissning. Jag vet inte ens vad kebabsås är, men det är typ så här, om populationen är de flesta inte kommer från Stockholm, då är... Alltså om jag hade svarat vilka såser ska finnas med typ på menyn eller ställas fram eller liksom så, vad som känns naturligt för mig, då är det ju mild, stark och vitlök. Och det finns inte överhuvudtaget. Det är inte i närheten, så att jag är ju helt off liksom. Mina såsintuitioner. Ja. Jag vet att i min värld så finns det 2. Nu har ni 3 att välja mellan här, hörni. Så nu får ni komma fram. Tycker ni är långsamma eller? Vill du förespråka Rhode Island-alternativet?
Alltså jag är ju absolut emot Rhode Island alternativ. Jag förfrågar definitivt inte Rhode Island alternativet. Då tycker jag vi säger kebabsås. Att flest i festivalserven sa kebabsås. Okej. Okay. Mm. Nice. Men då så, då har vi lite svar. Då skickar vi över de andra här. Hejsan hörni. Vilka tror ni att man vill, vem vill man spendera 2 månader i en stuga i skogen med? Jag körde över Panda här och sa att det måste vara Knuckles. Och sen kan vi få alternativen. Vad hade Panda svarat? Annars? Jag fick bara upp juice i huvudet. Men sen när Knuckles, eller när Kattbjörn sa med betoning på skog, så kanske Knuckles definitivt vet hur man hanterar sig bäst i sådana situationer. Ja, då har vi kebabsås. Ja. Ja, men ni svarar Knuckles i alla fall. Ja, vi svarar. Ja. Då har vi kebabsås, röd och vit sås eller Rhode Island och vit sås. Ja, men då är det kebabsås. Här fick Panda bestämma, för jag har inte ätit kebab sen 90-talet. Ja. Okej. Okay. Vad har jag jämfört med dig? Oj. Men då så. Då börjar vi med kebabsåsen tycker jag. Så får vi se om Erik blir upprörd och arg. Jag var inte med när det här blev så stort, så jag kommer inte ihåg vem som tycker vad. Jag vet att en person har röstat på Rhode Island och vit sås, och det är maskinen. Det var han väldigt ensam om. Sen har vi 2 som inte röstar alls. Men vi har 15 svar på ena och 17 på andra. Vi har 15 svar på röd och vit sås och 17 svar på kebabsås. Så kebabsås är det servern tycker. Och det skulle jag nog tycka var lite samma som du tänker där, Tiger. Liksom, svag och stark hade jag tagit det så. Men jag är lite borta i den här. Också att Panda sa, här i Borås, där äter vi kebabsås. Aldrig någonsin. Det kanske inte är representativt. Aldrig vi har ju eller vitsås. Liksom. Nej, vi har ju tyvärr lite för många boråsare på servern, så det kan ju vara det som påverkar också. Men vem man vill spendera mest tid med. Och då ska jag säga att Jos var inte en allt för dålig gissning. Jos fick en röst. En röst fick också Busby. Och Brink kan få följa med om han måste. Kattbjörn, någon har röstat på dig. Du ville, det var någon som, en person som ville ha med dig ute i skogen. Snarare in några DM. Däremot är det dubbelt så många som vill ha med Limpan ute i skogen. Det är 2 stycken. Mm. 3 röster på Knuckles. Men sen har vi ju ett helt par som man får ta med sig ut i skogen här, för att det är 6 röster på Kaos men 7 röster på Plisi. Så det är Plisi som man vill ha med sig ut i en skog. Det hade ju ändå varit mysigt, det måste ni alla hålla med om. Om det finns en ung så att hon kan baka. Jag kanske inte sa att det var lika. Det hade varit mer spännande kanske med Kaos, men mer mysigt med Plisi skulle jag kanske vill uttrycka det som. Däremot så är Kaos den som äger yxan, så att man får se om man är lite mer praktisk eller om man vill äta mer bullar. Helt enkelt. Men nu går vi vidare. Eller vilka poäng har vi såklart, Jussi? Ja, vi har Björnligan på 17 poäng och Transistor Hackehäl på 15 poäng. Snyggt, då går vi vidare till sista delen här. Så där, och då skulle jag vilja börja höra från Transistor. Så Björnliga, ni får hoppa ut en stund så får ni reda på vad ni ska tävla i sen. Så, och nu kommer ni kommer att få se bilder på städer. Det kan vara i Sverige, det kan vara i resten av världen. Och då är det från känt byggnadsverk eller statyer och liknande i staden. Och ni ska säga vilken stad. Vem av er känner att ni ska ta det här? Definitivt inte jag. Okej, då var det. Ja, det var lätt ordnat. Och Tigger, du har gjort det här förut så du har koll. Yes. På hur man gör. Jag är bra på att passa. Ja,
Limpade du det då? Yes, nu är det. Bra, men då säger jag klara, färdiga, kör! Okej. Pass. Tokyo. Toronto. Pass. Beijing. Dubai. Rom. Rio de Janeiro. Rom. Moskva. Kairo. Los Angeles. Nej, San Francisco var väl den förra. Pass. Pisa. Sydney. Berlin. Pass. Leipzig var den förra. Washington DC. Mecca. Där var tiden slut. Förlåt, jag var mutad. Mecca hans inte räknas med, men resten har räknats med. Så där. Då tar vi och bjuder in de andra. Jag vet att slimpa med där. Så hörni, vi har fixat i ordning lite bilder på städer. Då är det kända liksom monument eller byggnader eller statyer eller så i städerna. Ni får se en bild och ni ska säga vilken stad. Och det kan vara städer i Sverige och utanför Sverige. Är det någon av er som känner sig lite mer hemma på det här än den andra? Va? Alltså ja, jag kan städer ganska bra, men ja. Det kanske du också är. Jag tror det. Hyfsat. Alltså, men jag ta den nu då. Jag gillar På spåret liksom. Ja, eller hur? Det ja, gör mig. Ja. Fan, det gör jag med. Men du har, jag har ju gjort det här förut och du har ju inte gjort det förut. Så jag tänker att du får ta den. Okej då. Så. Ja, okej. Ja, vi kör. Toppen. Och då är det så att när du har sagt ett svar så kommer limpan att byta bild oavsett om det är rätt eller inte. Mm. Och du kan passa, det är inga minus för det. Och du kan säga, när vi har gått vidare till nästa slide så får du säga åh, det var det där på förra. Men du kan inte gå liksom fler än en tillbaka. Okej, ja. Mm. Mm. Är du med? Ja. Då ja. Säger jag klara, färdiga, kör. Seattle. Nej, Shanghai. Det där vet jag inte. Reykjavik. Det där är Seattle. Borås. Shanghai. Är det här? Pass. Dubai. Siena kanske. Rio de Janeiro. Rom. Sankt Petersburg. Kairo. San Francisco. Pass. Pisa. Sydney. Frankrike. Rom. Och där var tiden slut. Där var tiden slut. Frankrike är tyvärr inte en stad. Nej, men det var alltså riktigt snyggt jobbat första gången. Men då ska vi se om du kanske kan visa lite så kan Jussi berätta för er vad det är vi har sett för någonting. Och sen så kan vi också säga att Limpan har ju tagit ett av de här korten själv. Han kan ju få säga till vilket det är. Och som ni kanske märker så har Nisse varit inblandad i att plocka ut lite bilder. Kan vi lägga till. Så, vart är vi nu? Vi är i Tokyo. Här är vi såklart i Århus. Berlin. Borås. Toronto. Seoul, Dubai, Milano, Rio de Janeiro, Rom,
Moskva. Giza är det ju här, inte Kairo. San Francisco. Här har vi faktiskt domkyrkan i Helsingfors. Lutantornet i Pisa. Sydneys operahus. Triumfbågen i Paris. Inte, ja, Frankrike, men som sagt, Frankrike är inte en stad. Men det är ändå korrekt. Här har vi Mannequin Piss i Bryssel. Washington DC och Mecca. Snyggt. Till limpan, kan vi få limpan bilden kanske ändå? Vi skulle ju ändå vilja, det tycker jag ändå är snyggt att vi kan visa. Titta, vilken bild. Wow. Ja, är riktigt snyggt. Men löven egentligen. Men det ska man hinna tänka också. Men Jussi, vad blir det för ställning här då? Ja, det blev så mycket som, bara dubbelkolla så att allting stämmer. Jo, det var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. 10 poäng och 7 poäng som delades ut. Det är höga ställningar. Precis som förra gången var det här en väldigt rafflande under pressure. Vi slutar med en ställning på Transistor 25 poäng och Björnligan 24. Vi har några som har tagit sig upp och tagit sig förbi för första gången vad jag kan komma ihåg. Ja. Bra jobbat allihopa! Jag tror det är första gången vi överhuvudtaget leder en match. Och nu sen vi har bara spelat två matcher. Menar... Ja, men även mina två förra matcher. Men ja, det stämmer. Det har jag bara spelat två. Men jag tror på hela tiden jag har varit med att jag har ens legat över. Jag kan ha fel. Vi kanske lägger över någon fråga, men jag tror inte det. Känns bra. Ja, riktigt bra. Bra jobbat. Snyggt. Jag skriker här. Servalbild, tack Limpan. Ja, precis. Det är ändå viktigt att Garth får sin serval. Ja, så. Men tack allihopa för en superspännande match ikväll. Och sen har vi ju faktiskt också extremt mycket intensiva matcher framför oss. Vi har en match på söndag och sen har vi en match på tisdag. Så redaktionen har jobbat övertid för att ni ska få riktigt bra och roliga frågor. Men tack så mycket allihopa. Tusen.